välkomna Emil Gustafsson. Tackar, tackar. Hej, hej. Band, medlem i bandet Urban Comb. Du kanske har hört hitten Urban Photography. Ja, exakt. Det är, den. Det är första låten. Ja, ja. Med organsynten där. Exakt. Listade organsynten från visen. Det var det. Preset, ja. Jag tror, för jag minns att jag satt med den här gången. Jag bara såhär, fan, det här låter otroligt likt. Det är bara den rakt av. Reason alltså. Ja. Berätta lite mer om ert band, eller hur formen, vi kan ju börja från början. Hur länge har ni hållit på? Vi har hållit på nu i 7 år. Vi träffades de flesta i alla fall. Jag, Tim och Rasmus träffades på Rytmus. Jag och Rasmus gick samma klass och Tim gick 2 år äldre. Sen gick 3 när vi gick efter. Och sen så är det även Jakob som var elitbasketspelare när han var in. Vilken av dem är det? Pianisten, långa killen med hatt. Nej, inte krullen. Han spelar keys och är lång och har alltid hatt. Okej. Så han var basketproffs. Är det sant alltså? Ja, sen hoppade han aldrig och började spela. Han är jättelång. Är det därför? Han är svinlång. Ah, okay. Ni släppte väl Urban Comb Urban Photography rätt tidigt, va? Ja, alltså vi släppte den först